Grattar till din kulingstyrka för kvällen. Övriga farvatten, växande vind. Så vattenståndsuppgifter nu på eftermiddagen. Kalix, 7 cm över medelvattenstånd. Rapan, 8 över. Sundsvall, 19 över. Stockholm, 24 över. Karlskrona, 31 över. Klagshamn, 27 över. Göteborg, 8 cm under medelvattenstånd. Och Vänerns vattenstånd är 24 cm över referensytan på sjökortet. Och så aktuella observationer. Tiborön, ost 6 meter i sekunden. Stadien, sydost 10. Nordkoster, ost 4. Väderöarna och Måseskär, ost 8. Ålgrunden, ost 6. Vinga, ost 6. Nidingen, ost 7. Hallands Väderö, sydost 5. Falsterbo, ost 8. Perkona, ost 3. Och Skillinge, Mråde, ost 3, Arne, ost 4, Utklippan, ost 8, Öransjödröde, ost 5 och Norröden, växan, ost. Sandstena, nordost 5, Hoborg, sydost 5, Fårsund, nordväst 3, Korskasänden och Landsort, nordväst 2. Skarpö, nordväst 1, Svenska Högarna, nordväst 3, Söderarm, nordväst 6. Fiska Utö, nord 7, Nyhamn, nord 6, Märket, nord 5. Örskär, nordväst 5, Äggrön, nord 3, Kuggaren, nordväst 3. Brämön, nord 4, Skogsudde, väst 3, Jänniskrubb, nordväst 3.